Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så har jag lite grann 3-i-1 videos. Jag ska i den här videon sticka ett pannband. Jag har sen även gjort en annan video där jag gör samma pannband men virkat. Och sen har jag en tredje video där jag jämför de två resultaten, alltså samma projekt men stickat versus virkat. Här har vi garnet, det heter Wool and the Gang, TV Static, Myrornas krig alltså, och det är ungefär det påminner om. Så det är ett väldigt, väldigt tjockt tyg i 100% ull. Och i och med att det är så tjockt så måste man använda väldigt tjocka stickor eller virknål, men i dagens video är det alltså stickor och mina är i storleken 12 mm. Så här ser de ut och jag har såna här med en hjälpsticka, alltså en nylontråd som går emellan stickorna där man hela tiden, där arbetet hela tiden hamnar så att säga. Sen har jag även den här lilla saxen och en sån här garnnål. Och det ska vi använda på slutet när vi fäster de här två ändarna i och med att vi ska göra ett pannband. All right, så vi sätter igång och vi mäter, eller vi har inte mäta, men vi ska börja ungefär 20 cm in på garnet. Om ni inte har stickat tidigare så är det här en lämplig nybörjarvideo och det är bara att titta noga hur jag gör och försöka hänga med. Det syns väldigt tydligt eftersom garnet är så tjockt och stickorna är så tjocka. Så vi har en ögla här som vi trär upp på våran ena sticka. Sen ska vi placera garnet på våran vänstra hand på sättet som jag gör nu. Så här ska det se ut. Så ni har den runt tummen och runt pekfingret och sen ska vi ska göra rätstickor, eller vi ska börja med att lägga upp stickor, det är första raden. Och det gör vi genom att hämta upp garnet först från tummen, under på det här viset, och sen över och sen släpper vi och drar åt. Och på det viset så hamnar alltså maskorna på min första sticka här. Sen när vi gör rad 1, 2, 3 och så vidare så går det hela ut på att förflytta arbetet maska per maska en i taget från den ena stickan till den andra samtidigt som man hämtar upp garn, och det är ju det som gör att arbetet växer så att säga. Och jämfört då med virknål, då använder vi oss bara av en som dessutom har en liten krok, och då hämtar man alltså upp garn och använder sig bara av en sticka. Okej, nu ska jag ha över det här till min andra sticka. Så titta nu ordentligt på vad jag gör, och det här som vi gör nu kallas för rätstickning. Jag har bara 5 maskor på min sticka, och det är alltså bredden på vårt pannband. Så vad jag gör är alltså att sticker in den och sen hämtar upp nytt garn och sen för över till den andra. Och det här gick ju supersnabbt och nu har vi ju inte gjort så mycket, som man ser inte så mycket än. Men sen vänder vi helt enkelt bara och gör exakt samma sak. Fast nu är det alltså det här som ska över till min högra sticka. Eftersom vi hela tiden vänder på det så blir det liksom ett varannan rad blir ju liksom, det heter rätstickning, men det finns även någonting som heter avigstickning. Men när jag gör så här, bara rätstickning, då blir det ju liksom framlänges på ena sidan, men sen när jag vänder på det, då hamnar den ju baklänges. Och ni kommer se sen att när det är klart, att det gör att det liksom bildas nästan som ett... jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men man ser liksom hela tiden att det är två, framsidan och baksidan hela tiden. Så om man vill att någonting ska se likadant ut på framsidan och baksidan, då får man ju göra varannan rad med rätstickning och varannan med avigstickning. Men det ska vi inte göra i dagens arbete. Så vi fortsätter helt enkelt på det här viset.
Och det är ju väldigt kort, det är ju bara 5 stycken maskor. Så det tar väldigt kort tid att göra en rad. Och när ni har fått in snitsen, om det är så att ni inte har stickat tidigare, så kommer ni märka att när ni har gjort några rader så går det här jättesnabbt. Ni behöver inte riktigt tänka på vad ni gör, utan det går liksom automatiskt. Ni fortsätter ju tills ni har omkretsen på ert huvud, om ni nu ska göra den här till er själva. Och ni kan ju mäta med måttband och sen kan ni bara tänka några centimeter mindre. För man vill ju gärna, det blir ganska elastiskt, så vi vill gärna att det inte ska sitta för löst. Samtidigt som det får inte heller sitta för hårt, för det är inte så skönt. På sidan här så ser ni att det blir nästan som en kant. Och det syns inte så mycket nu, men när vi blir klara eller när vi kommit lite längre så kommer ni se att det blir automatiskt en faktiskt snygg kant. Som ser ut som att den är gjord för sig, men det här är alltså, det bara blir så när man stickar på det här sättet. Så det kan ni tänka på när ni väljer på om ni ska sticka eller virka ett speciellt projekt. Okej, nu är det här lite drygt 50 cm, så jag har bestämt mig för att avsluta, för att det här är en lagom längd för mig. Och nu kan vi titta lite närmare här, att om jag drar ut det här så ser ni liksom att det är nästan som fåror här. Inte jättetacksamt det här garnet i och med att det är så spräckligt. Hade det varit enfärgat så hade man kunnat se det här lite tydligare. Okej, vad vi ska göra nu är alltså att kasta av de här maskorna. Så häng med nu. Så det var den första. Så vad vi gör nu är att vi först för över maskan från vänster till höger sticka och sen så trär vi in den i nästa, så att vi hela tiden, så att vi inte får fler maskor, utan vi ska hela tiden göra oss av med dem. Och det här gör man då givetvis när man avslutar ett arbete, annars så fortsätter det ju bara i all evighet. Så förflyttar maskan och sen trär vi in den ena i den andra, så att säga. Så att vi hela tiden bara har en på vår högra hand. Här har vi den sista. Så där. Och som ni ser här så blev det här en sån kant som det liknar det som är på sidorna här, så det ser nästan ut som en vanlig fläta. Så det blir faktiskt automatiskt ett snyggt avslut när man gör det här, vilket är en av fördelarna med just stickning om man skulle jämföra med virkning. Okej, så det vi ska göra nu är ju att fästa de här ändarna. Så jag klipper av garnet i alla fall så att det är fritt från nystanet, så att det blir lite lättare att jobba med. Men vi behöver ändå spara en bra bit, för nu ska vi ju sy ihop de här med hjälp av den här garnnålen som jag visade i början på videon. Så nu lägger vi ihop det här, se till att det inte är tvinnat eller har vridit sig på något vis. Och nu är ju det här garnet supertjockt, så jag undrar om jag ens kommer få igenom det här. Nej, det var inte så svårt. Jag har fått igenom det genom nålsögat. Och sen så ska vi helt enkelt sy ihop de här två ändarna.
garnet är ju otroligt tjockt och därför så väljer jag att göra på det här sättet, att jag liksom inte går runt utan att jag går fram och tillbaka. Annars kommer det bli en väldigt tjock skarv. Jag gör en gång till tillbaka, bara för säkerhets skull, för att se till att det blir stadigt. I och med att jag har gjort den här omkretsen lite mindre än mitt huvud, så för att den är ganska elastisk, så vill jag ju absolut inte att sömmen här ska släppa eller spricka. Som ni ser här så är den inte alls speciellt synlig, speciellt inte då eftersom det här garnet är så spräckligt. Men nu ska jag även göra den här variationen här, att jag ändå ska dölja den här. Så om ni vill så kan ni lämna det så här. Skarven är absolut ingenting som stör, men ni kan ju tänka på att ha den i nacken när ni har det här på er. Men jag ska alltså göra den här varianten. Jag virar helt enkelt bara mitt garn runt, så håll fast med tummen och vik ihop lite grann så att det blir snyggt på det sättet ni vill ha det. Och sen så virar jag helt enkelt bara runt här, och det kommer att få den här effekten att det ser lite grann ut som en rosett. Så där, nu känner jag mig nöjd. Jag vill gärna ha den lite bredare på det här viset, eftersom det är så pass tjockt. Okej, klipp av så att ni har ungefär 10-20 cm kvar när ni känner er nöjda. Och sen trär ni upp det här på den här nålen igen. Och nu ska vi fästa det här ordentligt, så kolla ordentligt hur jag gör. Jag syr helt enkelt bara fram och tillbaka under det här garnet som jag har virat runt. Det kommer ju inte att synas. Och i och med att det är ganska bulligt och tjockt i alla fall, så kommer ju det här att dölja det väldigt bra. Och dessutom så gör det att den här fake-rosetten ser lite bulligare ut, vilket faktiskt lite grann är vad vi vill. När ni är nöjda så är det bara att klippa av och peta in den här lilla stumpen. Och vips så är vi färdiga med vårt stickade pannband. Så som ni ser här, det som jag tycker är plusset för just stickning, det är att ni har den här kanten som blir automatiskt både upp till och ner till, som blir väldigt fin. Ser detta ut som en fläta. Om ni jämför det här med den virkade versionen, så ser den här lite mer, den virkade ser lite mer brokig ut, medan den här stickade ser lite mer harmonisk ut. Givetvis en smakfråga, men det är sådana saker som jag ville göra den här videon för, så att ni vet när det lönar sig att sticka och när det kanske passar bättre att virka någonting. Glöm inte att kolla in min video där jag visar samma pannband fast virkat. Tack för idag och vi ses i nästa gång.